en hel liters klyfta. Lite lätt för mycket. Kom här med årets skål. Jag vet att vi förra veckan lovade att vi skulle fortsätta att prata med det här med penisavund och penis, hur pinkar den? Det där ämnet hade vi förra veckan. Men vi kan inte hålla oss, utan vi kommer att lansera en helt ny produkt här idag. Jag ska inte säga mer än så. Vi har med oss Dr. Kai som kommer berätta glädjen av att göra just det han gör. Vad är det vi ser här nu? Ja, vi har en byggsats. Det är en inkokt lax. Just precis, 74 delar. Förlåt. Hobby jag har. Här är den och vi har byggt den nu på förmiddagen. Då börjar jag pyssla här lite små delarna. Under tiden Dr. Kai gör det så kan jag berätta om det enklaste kanske det är att bygga just de här äggen. Då en liten parentes bara. Det är Ingmar Johansson som lanserar detta i Sverige, den gamla boxarlegenden. Vad är det som är glädjen med att bygga sånt här? Jag blir ju förstummad. Det där tog mig 19 dygn. Det här är fantastiskt. 19 dygn av odelad glädje, en himla massa nöje och en särdeles arbetslust. En kräftskiva. Precis, det var nämligen så, du kan hela historien, jag måste andas ett slag här. En kräftskiva, skala 1-5. Och den var ju gigantisk stor, stod vid Frykenstranden där Dr. Kai bor. Vill jag säga att när de rev alltihopa med bulldozer så var den kvinnan, var ju autentisk. Där hade du kroknat doktorn och det blev ju repressalien. Det där har kanske ni läst om i tidningar om ni har följt med lite grann. Men det här är alltså kusligt autentiskt och de dynorna alltihopa och maten alltihopa och även han som ser ut som Ingmar Johansson här bak. Han håller på och lär sig att kräkas genom näsan nu. Det är det gammalt fint arv från, som går från far och så. Men så näsan är utdött alltså nu. Han är också byggd i PVC-plast. Men tänk på det att ni målar bitarna innan ni sätter ihop dem. För det där har vi lärt oss idag. Dr. Kai och Anders har ju florerat i många program. Det här är nog ett av dem. Men det är mer en rök än, eller vad ska jag säga, det är mer ånga än rök egentligen. Ja, precis. Det är ånga som bildas här. Precis. Vi sitter på en brygga i Sandhamn utanför Stockholm här och vad är det vi ska njuta, Dr. Kai? Ja, här har jag värmt upp då destillerat vatten till ungefär 75 grader som jag tänkte att vi skulle arbeta med. Så där ja, du kan börja lägga ner en bit sådär. Några skärvor. Ja. Du kan gott slösa, du kan lägga ner en 4-5, det tycker och jag. Och den också? Ja, ja. Så. Så där ja. Tar jag sådär va? Sådär. Och så. Sen tycker jag att man ska unna sig ett par rejäla fina linnedukar. För de här är jättefina, för måste jag säga. Målet. Så täcker vi bara över här. Helt sonika. Så, ja. Så där ja. Så kör vi. Ja. Håll i hatten. Så där. Nu kanske du ser här hur skärmarna reagerar med de löses upp här i lugna djupa andetag. Nu börjar det skjutsa. Jag kom ner dit så mitt under den här rusningen, spektaklet, det är en fantastiskt skådespel med en smula makon. Hej och välkomna ska ni vara. Förra veckan så pratade vi om det här med att hela underlivet somnar bort emellanåt så här, och att vad man kan göra åt det. Den här veckan så kommer vi att läsa brev som vanligt och det är du Holger som skriver till oss ifrån Baden-Baden hela vägen där du jobbar, du pendlar fram och tillbaka skriver du. Men du har problem med tandsten och därav dålig andedräkt. Och som du skriver själv, jag luktar nästan bajs ur munnen, slut citat. Och vad kan man göra åt det här problemet med dålig andedräkt, Dr. Kai? Ja, Holger, det här med dålig andedräkt, det är ju ett handikapp i sociala sammanhang. Jag tycker att Holger ska ta en tablett, och inte vilken tablett som helst. Det här är Valium. Och när han ändå är på dem så tycker jag också att han ska
sätta i sig ett helrör Johnny Walker. Mm, oj då, ja. Ja, sen förstår du sen det här med att lukta gammal skunk. Det blir helt plötsligt väldigt futtigt om man kommer människor närmare. Och om det är någon som stör sig så kan han be dem att fara ja. Åt helvete. Och våga krama så vara naturligt. Han vågar vara människor illa. Nära ja. Helt ja, plötsligt bra. I den här marinaden av alkohol jättebra. Och benzodiazepiner. Precis, tack. Nästa vecka så ska vi prata om förstoppning, hur det är att irra runt i städer och på landsbygden med fullt med grejer kvar i magen av just sån utländsk mat. Och speciellt den maten som är fet. Se oss då, tack ska ni ha. Jag har också såna jävla rapar ibland.